Bodil Strömholst heter jag och jag arbetar på SLU, på institutionen för kliniska vetenskaper. Jag är speciellt intresserad av reproduktion och jag tycker också att det är väldigt spännande med hormoner och diagnostik av hormoner. Och speciellt då kanske också reproduktionshormoner. Så att jag har studerat tiden efter löpning hos tikar. Jag har tittat både på tikar som har parats och blivit dräktiga. Och jag har även tittat lite grann på tikar som inte har parats. Och jag tittar på olika saker då. Just idag då, eftersom jag nu kom in på det här infektionssymposiet, så har jag valt att i huvudsak presentera de resultat som rör en infektion. Och då ska vi lämna bakterierna för en liten stund och gå över till en virusinfektion, herpesvirusinfektion. Men jag har tittat även på andra saker, så på posten står det lite grann mer om andra saker, även om det inte står så oerhört mycket där heller. Men ni får gärna komma och prata med mig och ställa frågor och så, om det är någonting mer ni är nyfikna på. När det gäller herpesvirus och anledningen till att jag har tittat lite grann på det och tittat på det hos, i samband med dräktighet på hund som det här handlar om då framförallt, så är det för att det är en spridd smitta. Många hundar är smittade med herpesvirus. På den här bilden har jag markerat 8 av 10 hundar. Och det kanske är någonstans där det ligger i vissa undersökningar. I andra så ser man att det kanske är lite färre, men generellt sett så säger man att herpesvirus är någonting som är generellt spritt i hundpopulationen och någonting som man på något vis nu för tiden då mer eller mindre får räkna med att man får. Och varför får man det då? Hur smittar det? Då är det ju så att herpes smittar vanligen via noskontakt. Det vill säga när hundarna har kontakt med varandra, nos mot nos, så förs viruset över från den ena hunden till den andra. Och sen har man 2 smittade hundar. Och den här noskontakten, hur lätt man då blir smittad, det har ju naturligtvis lite att göra med vilket liv man lever som hund. En hund som lever lite mer isolerat har ju då kanske mindre risk för att få den här, eller chans, det kanske beror lite grann på hur man ser det, för att få den här smittan. Medan en hund som lever tillsammans med många andra hundar naturligtvis, då blir det ju fler möten. Men annars så behöver det inte vara någon speciell aktivitet. Det kan ju vara en vanlig hundpromenad eller hundlek eller någon träning på någon klubb eller egentligen i stort sett vad som helst. Anledningen vad vi mäter när vi undrar så här över om en hund har blivit smittad med herpesvirus eller inte, så är det antikroppsnivån som vi mäter oftast. Och då är det ju så som ni vet att om man blir smittad med någonting så får ju kroppen, vill ju kroppen försvara sig mot det och bilda antikroppar. Det är de som är yn på den här bilden, för att antikroppar ser lite ut som yn. Och de här antikropparna kan sedan cirkulera i blodet och så kan man mäta dem med hjälp av ett blodprov. Och när det gäller den här typen av undersökningar så brukar man inte bara mäta om de finns eller inte, utan man brukar också mäta hur mycket man kan späda ut provet och ändå upptäcka antikropparna. Och då får man en del som man brukar kalla för antikroppstiter. Man får reda på hur mycket antikroppar de har, vilket ju är mått på hur kraftigt hunden har svarat på infektionen. Vilket ju också då i sin tur är kopplat till hur aktiv infektion man har eller hur mycket smittämnen till exempel. Det som är lite speciellt då med herpesvirus, och det är inte bara hundens herpesvirus utan det är generellt med herpesvirus, så är det det att om man har blivit smittad så kan man räkna med att det ofta är så att man blir bärare på herpesvirus. Sen. Och när man är bärare på herpesvirus så ligger viruset vilande i kroppen. Och då behöver man inte märka någonting alls av det. Men det finns en risk att den här vilande infektionen blir aktiverad och drar igång igen. Och det brukar man se till exempel vid stress då. Olika stresssituationer kan trigga igång en infektion.
Jag vet inte riktigt varför det låter så konstigt. Är det? Trigga igång en infektion så att den blir mer aktiv igen då. Och hunden kan då i samband med att en infektion triggas igång också börja utsöndra virus och då blir smittspridare igen. Det som också är kopplat till den här aktiveringen av virus, det är ju antikroppsmängden hos hunden. Så att om infektionen ligger vilande och inte gör något väsen av sig utan liksom ligger där vilande i några, inne i celler, speciellt sorts ganglier då, som brukar ligga i. Efter ett tag så tänker ju inte hunden längre på att den har virus där och då går också antikroppstitrarna ner så att det bildas färre antikroppar. Och det gör ju det att också såna här undersökningar där man mäter hur många hundar som har antikroppar. Det kan ju finnas hundar som man inte riktigt hittar där för att de har vilande infektioner också då. Om det nu är så att vi har en sån här infektion som är så spridd i hundpopulationen och som dessutom i stort sett verkar finnas kvar hos de individer som har blivit smittade, då kan man undra, vad är det som är faran med den? Och faran är framförallt för valpar som är yngre än 3 veckor. Och det beror på att herpesvirus trivs bäst när det är lite svalt, så där runt 35 grader. Det betyder att på en vuxen hund, när man blir smittad, då trivs viruset i slemhinnorna i de övre luftvägarna kanske ett tag, där det är kanske 35 grader, men de stannar där och det blir inget mer. Men på små valpar, sådana som är under 3 veckor, de kan inte riktigt reglera sin kroppstemperatur själva. Så de kan bli lite för svala. Och då kan viruset sprida sig i hela kroppen. Och så får man en allvarlig sjukdom. Man kan märka att de små valparna mår dåligt, att de gnyr och har ont. De kan få både snuva och diarré. Och det är en hög dödlighet. Och som hunduppfödare så är det ofta det här som man är rädd för. Den här valpdödligheten då, som är kopplad till en herpesvirusinfektion. Ändå är det ju intressant, kan man tänka då, att vi har en smitta spridd i infektion i populationen. Att vi inte ser det här mer än vi gör bland valparna. För visst så förekommer det valpdödlighet på grund av herpesvirus. Det gör det. Men det är inte så att 80% av valparna, som valpkullarna som föds, får problem med det här. Och vad beror det på då? Ja, det beror ju stort sett på att tiken som har fått som har blivit smittad med herpesvirus och som bildar antikroppar, hon utsöndrar också antikropparna i mjölken. Och när valparna då dricker så får de antikroppar från mjölken från tiken, så då blir de skyddade för en herpesvirusinfektion. Så på så vis så kan man säga att en smittad tik, en tik som har antikroppar mot herpesvirus, skyddar sina egna valpar mot en infektion. Om man har tillräckligt mycket i mjölken då, och valparna äter ordentligt. Vad vi var intresserade av, det var hur påverkas fostren av herpesvirus. För vi tänkte så här, att om det är så att man har många tikar som bär på herpesvirus, så vet vi att när valparna har fötts, då kan de få antikroppar från mjölken och få ett skydd. Men det är inte så mycket antikroppar som går över hos de ofödda valparna. Så då undrade vi lite grann om man kan se något mönster där. Och vi funderade särskilt också på om de här könshormonerna gjorde att man automatiskt, bara för att tiken blev dräktig, att man fick en aktivering av sin infektion. För det har man sett förut på liksom mer generellt med herpesvirus, när man studerade i musmodeller och så, att ofta att både att de könshormoner som man har i samband med löpning hos hund, att de kan stimulera infektionen, underlätta en infektion, göra att viruset aktiveras mer.
Och när det gäller dräktiga och icke-dräktiga tikar så är det som är lite intressant här också att se att hormonspelet är väldigt likartat hos de som är dräktiga och de som inte är dräktiga. Och man ser att under själva, när de börjar blöda så ligger de högt i östrogen och sen så sjunker det under löpningen och istället så stiger progesteronkurvan, dräktighetshormonet, och ligger högt. Det här är då en tik som man kan tänka sig vara dräktig och ligger högt under hela dräktigheten och så sjunker det ner abrupt, skapligt abrupt, i samband med att tiken valpar sen då. Och den skillnaden på en tik som inte är dräktig, den är, om man tittar på ett stort material eller när vi tittade noggrant på våra värden så kunde vi se att generellt sett så låg de ett uns lägre i progesteron. Men det var så stora variationer så att det är ingenting man kan använda i diagnostiken eller så. Och så drar det ut lite längre i tiden för det är ingen valpning där som sätter ett abrupt stopp. Så att man får en lite längre period. Men i stort sett är det ganska lika. Så då kan man också jämföra ganska väl effekten av hormoner. Och sen effekten av själva dräktigheten. För att i samband med att man blir dräktig. Då är det så att det påverkar ju också immunförsvaret hos tiken. Man ska ju skydda fostret förstås. Men samtidigt så kan man ju inte ha immunförsvaret på riktigt samma sätt. För att fostret är ju hälften främmande. Det är ju hälften en annan hund. Genetiskt material från pappan. Och det måste ju kunna växa till där. Så att man får ju påverkan av immunförsvaret som vi tänkte också skulle kunna påverka en herpesvirusinfektion. Så det var det vi undrade. Vi studerade ett antal dräktiga och icke-dräktiga tikar. Och vi kom fram till att i det material som vi hade där vi fällde dem många gånger så kunde vi inte se någon tydlig koppling mellan herpesvirus och vare sig dräktighetsresultat eller hormonnivåer. Det var inte så att antikroppsnivåerna, alla de här tikarna, vi undersökte 20 tikar, varav 12 var dräktiga. Det var inte så att att de hade lika mycket antikroppar hela tiden, utan det varierade lite hipp som happ. Så det fanns inget mönster kopplat till hormonnivåerna eller kopplat till dräktigheten. Vi höll på och undersökte och tog svabbar från slidan på tikarna och såg om de utsöndrade virus någon gång. Men det gjorde de inte. Och vi såg att även tikar som hade förhållandevis riktigt höga, riktigt mycket antikroppar, födde normala kullar. Så vi, den här praktiska råden från detta då, var väl att man kan säga att om man låter tiken leva sitt liv som vanligt innan hon blir dräktig, då hinner hon bli smittad med herpesvirus i god tid innan hon blir dräktig och får då antikroppar som hon kan föra över till sina valpar. Däremot så kanske, vi såg ju inte att själva dräktigheten påverkade negativt, men det är ju dumt att under dräktigheten utsätta tiken för stress naturligtvis. Bara för att stress är ju fortfarande en känd orsak till aktivering, att virus aktiveras. Så att det tycker vi att man ska undvika, speciellt då i slutet förstås. Och sen är det här med valparna då, att de inte kyls ner de första veckorna. Andra studier som vi har tittat på och som ni kan komma och titta på posten sen om ni vill, det är att vi har tittat lite grann på hur immunsystemet påverkas efter löpning och sett att de vita blodkropparnas förmåga att äta upp bakterier är sämre ett par månader efter löpning, och det är då många tikar också får pyometra, så då kan det finnas en koppling där. Vi har sett att de vita blodkropparna generellt stiger under dräktighet. Och det är ett sätt för tiken att hjälpa till att försvara valparna då. Och det är också, man brukar ofta säga att dräktigheten är ett lätt inflammatoriskt tillstånd på andra djurslag. Och det såg vi nu även på hund. Och sen håller vi på med pågående studier för att titta mer på andra metoder för att kunna diagnostisera dräktighet tidigt. Och det är ett samarbete med Uppsala universitet.
Så vill jag avsluta med att jag är jätteglad och oerhört tacksam för alla djurägare och tappra hundar som har kommit in väldigt många gånger för provtagning i samband med den här studien. Och det är också väldigt många medverkande och samarbetande forskare som har varit med i de här olika delstudierna som vi har haft. Och det här projektet, projekten som ibland går under samlingsnamnet Projekt Bitch, är finansierat av Agrias och SKKs forskningsfond. Tack så mycket!